Tack, herr talman. Många svenskar får dagligen kött på sin tallrik från djur som slaktats med det jag anser vara vedervärdiga metoder. Tyvärr också helt utan att veta om det. Jag talar om importerat kött från djur som har halal och koscherslaktats, vilket innebär att djuret avlivas och avblodas helt utan bedövning. Eftersom det beklagligt nog verkar finnas en växande marknad för dessa produkter och därmed också ekonomiska incitament för tillvägagångssättet. Och eftersom att det är tillåtet i hela EU, utom just i Sverige, så börjar allt fler köttproducenter ute i Europa att övergå till denna slaktmetod. Sveriges veterinärförbund beskriver bland annat slaktmetoden på följande sätt, och nu tänker jag citera. För det första måste ett djur som inte är bedövat låsas eller hållas fast för att inte springa iväg när man skär halsen av det. Denna fixering är ofta mycket stressande och obehaglig. I många fall vänder man kor på rygg, vilket gör att djuret får starkt tryck mot lungor och blodkärl. För det andra är själva snittet smärtsamt. Det läggs genom hud, muskler, bindväv, luftstrupe, matstrupe och blodkärl. Efter att snittet lagts kommer sårytorna i kontakt med motstående ytor eller med olika inredningsdetaljer. Det ger upphov till kraftiga smärtimpulser. Sveriges veterinärförbund skriver vidare att FVE, the Federation of Veterinarians of Europe, år 2002 enhälligt konstaterade att slakt av djur utan bedövning är oacceptabel under alla förhållanden. Och att otaliga vetenskapliga och praktiska studier har visat att slakt utan bedövning medför betydligt större risker för smärta och lidande hos djuren än slakt med bedövning. På Jordbruksverkets hemsida skriver man i sin tur att djur alltid ska bedövas före slakt eftersom de ska skyddas från vad man kallar onödigt lidande. Och nu tänker jag citera igen. Om djuret är vid medvetande kan smärta och stress utlösa kramp. Obedövad slakt är förenat med smärta för djuren. Det framgår av forskningen. Djuren är medvetna och känner smärtan längre innan de förlorar medvetandet än vad man tidigare trott. Därför är det, herr talman, mycket oroväckande att andelen kött som slaktas med dessa båda slaktmetoder är växande. I en rapport från EU-kommissionen framkommer att närmare 75% av nötkreaturen inom EU dödas utan bedövning. I vissa medlemsländer är situationen än värre. Enligt en annan uppgift som jag hittade hos Eurogroup for Animals slaktas exempelvis 90% av alla får och lamm i Belgien med obedövad slakt. Det här är anmärkningsvärt. Jag tycker det är skrämmande. Och jag tycker det är skrämmande att man inte tar den här frågan på större allvar. Och då kan man ställa sig frågan, hur angriper man problemet? För det är ett problem. Och det är ett växande problem. Det är uppenbart att vi inte kan förlita oss på EU i de här frågorna. Den saken är säker. Och här menar jag att Sverige måste visa framfötterna. Annars är risken överhängande. Den är överhängande att denna slaktmetod snart också blir verklighet här i Sverige. Jag menar att den svenska regeringen måste inta en mycket starkare hållning gentemot EU i de här frågorna där man helt enkelt kräver generella förbud för vad jag anser vara en mycket, mycket brutal form av slakt. Jag menar också att regeringen aktivt ska söka undantag i EU så att Sverige kan förbjuda import av kött som avviker från intentionerna i vår djurskyddslagstiftning. Kött från djur som avblodas utan bedövning ska också, innan Sverige fått till ett importförbud, märkas med en tydlig varningstext för att möjliggöra att konsumenterna kan välja bort de här produkterna. Det är viktigt att konsumenterna får reda på vad det är för kött som ligger i köttdisken eller vad det är för kött som kan serveras på restaurangerna även här i Sverige. Att det är kött från djur som helt enkelt plågas ihjäl. Och även frågan om märkning är en fråga som regeringen aktivt bör driva gentemot EU. Vi menar att Sveriges regering ska kräva att all mat som upphandlas vid offentlig upphandling garanteras vara fri från djur, eller rättare sagt vara från djur som slaktats och avblodats efter bedövning. Man ska alltså bedöva djuret innan man slaktar det. Det är en självklarhet och vi ska kräva helt enkelt
att detta ska kunna krävas vid upphandling, offentlig upphandling. Jag tycker det är en självklarhet. Sverige är en liten bubbla i EU när det gäller de här frågorna. Och det spelar egentligen ingen roll vilka rapporter eller vilka länder man än tittar på, så ser man att det här är ett växande problem ute i EU. Och någonstans så, vi måste visa framfötterna, vi måste visa att vi är bättre i de här frågorna. Och än så länge är vi det. Även om jag märker att det finns ganska många företrädare för övriga partier som tyvärr inte riktigt verkar förstå frågans, alltså problemet, hur stort problemet verkligen är. Jag menar att det är en fråga om ryggrad, herr talman. Jag har ryggrad, mitt parti har ryggrad i den här frågan. Och jag önskar att övriga partier också kunde ha det. Tack.